Hör ni, här rullar jag in på Minecraft på Create-världen. Välkomna tillbaka. Det är dags att fortsätta vårt äventyr här. Alltså jag är fortfarande helt fascinerad över tåget, men vi har så många andra saker vi också kan fixa. Så idag ska vi fortsätta bygga och hålla på. Och vi ska se här. Åh, vi har fått massa räls. Då kan vi sätta igång med att bygga ut rälsen helt enkelt. Och innan ni frågar vad som händer med min XP så... Också... Ja, det är sånt som händer tyvärr. Ja. Nu ska vi i alla fall försöka bygga ut den här. Och tanken är att den ska gå till andra byn helt enkelt. Och det är ju en bit dit. Oh, här måste vi nog gräva ut lite. Så vi får se hur långt rälsen räcker helt enkelt. Men jag får ju skapa mer. Kommer du klara av den här backen förresten? Åh, inga problem. Härligt. Vänta, kan man stanna i backen? What? Det rullar inte. Sen kan jag alltså åka ner här igen. Och så sviker jag ut där. Så där långt riktigt det. Okej, det är inte superlångt, men vi är typ halvvägs bort till bin. Och det är mycket längre än vad vi hade tidigare. Så nu är det bara att producera mer spår så kommer vi kunna ta oss ännu längre. Nu är det dags för det stora farttestet. Jag vill se det här i full hastighet. Och det borde vi hinna uppnå här. Alltså, det här går ju superfort framåt i alla fall. När vi åker bakåt nu, då är det typ begränsat. Så att jag vet inte om man kan lägga till en till kontroll för att det ska gå snabbare. Eller om vi måste backa. Eller vänta, kan vi vända på tåget? Åh, vänta, vi kunde vända på tåget. Okej, då så. Då kan vi åka fort hemåt. Och vi måste ha så här tågvissl också så kan vi bara... Men, nu ska vi i alla fall ta och fixa till min automatiska farm för att det här... Ja, det är ett skamligt halvbygge. Så först ska vi ta och fixa fler mechanical harvesters. Och så nedmonterar vi den gamla maskinen. Sen tror jag att det är enklast att bygga den här neråt. För att tydligen så funkar mechanical bearings upp och ner. Så på med dessa. Och sen om vi tar, jag tänker, ett vindkraftverk till den här. Det passar ju stilen på en liten bondgård för det första. Och sen slipper vi massa vatten som rinner överallt. Wow, vänta nu. Det här... Kan vi göra de här vertikala så slipper vi ju gearboxes. Om det här funkar hörni, då då har vi en mycket smartare lösning. Och så om vi startar den. Nej! Man kunde göra sådär! Alltså jag måste börja kolla mer på ponders. För att de här exempel vi får, de visar ju verkligen hur man kan göra de här enkelt. Och kolla, nu kommer alltså den här att hugga bort de här och sen plantera ut nya. Dock så samlar den inte upp något ännu, så att det är fortfarande något vi måste lösa. Och då ska man kunna ha en portable storage interface. Ah! Det är bra när man har vänner som kan sina grejer här. Så tror jag att vi måste sätta till en kista. Och sen antagligen den där... Jag vet inte riktigt hur det här fungerar. Åh, vänta nu. Tydligen kan kistor automatiskt plocka upp items som maskinen förstör. Så nu har vi, tror jag, fixat det redan. Så just nu är kistan här tom, men om vi då får den här att samla upp lite vet där, då borde jag alltså åka direkt in i kistan. Ah, så enkelt var det. Man borde inte göra värsta konstiga saken. Okej, och sen så måste vi typ ha en kista här antar jag, så att den kan ladda ur. Vi får se om det här fungerar, för att den kanske behöver stanna. Ah, jag tror att det är så det är. Okej, vänta lite. Jag ska stanna den där. Ja, precis. Allt hamnar i. Sen behöver vi då få, om vi lägger till lite block. Typ så där ska de vara. Tänker vi ha en spak här. Jag vet inte om det är för att stoppa eller starta den. Men vi får se. Ja, men vi drar igång den där igen då. Och så provar vi lite. Om den här nu är på så borde den alltså inte aktivera. Okej, om vi stänger av den. Kommer den att stanna nu då? Eller måste man göra det manuellt? Åh! Nej, vad coolt! Och sen... Hur får jag ut items härifrån nu då? Jag kan tycka att de är lite otydliga med det här modet ibland. Man ska tydligen ha en funnel eller något liknande. Och så borde items kunna komma ut. Det är upp till bevis nu då. Kommer det komma ut något? Hej! Det fungerade. Och nu hörni tänker jag att det är dags att vi drar tillbaka till The End. För att jag vill fixa en elytra och sjukkelådor. Jag tror att det är en bra idé. Den stora frågan är nu om jag minns vägen till portalen. Men det borde inte vara omöjligt att hitta. Ja men nu så. Nu glömde jag dock förverkerier. Men ja, det här borde gå bra det här. Okej. Kom igen då, ge mig lite tur. Ja, precis framför ögonen på oss. Då slipper jag spendera 1000 timmar här inne, perfekt. Sådär ja, då ska vi bara ta och... Sådär ja, och där har vi Lytra, äntligen. Så jag tror inte att det här kommer bli liksom min huvudtransportation. Men det kommer underlätta livet extremt mycket så att det är skönt att ha. Men nu hörni så tycker jag att vi sticker tillbaka hemåt.
Ja, dammit. Ni vet ju hur lightrar funkar. Man blandar lite gunpowder med papper och så har man fireworks och så kan man liksom... Woo! Men vad skulle ni säga ifall jag sa att vi kan producera gunpowder? Ja, det här är fantastiskt. Om man nu tar en netherrack och så kastar vi in den i den här mördarmaskinen. Sådär. Så kommer det att den malas ner. Alltså, det kommer underlätta så sjukt mycket. Vi slipper göra det med creeper farmer eller något sånt här. Tada! Där har vi alltså Cinder Flower. Och ifall vi nu tar och blandar ner en liten potion helt enkelt. Så först awkward. Och sen i min spindeldaga så borde det bli poison. Alltså det är coolt att markera här i. Och sen får man inte spider eyes bli harming. Och det här är väldigt omständigt, det är lite dyrt här. Men jag tänker att gör man de här i batcher så borde det vara lugnt. Och sen tar vi helt enkelt och pumpar in det här i en spout. Oh yeah! Och sen är det helt enkelt bara att hälla ut det på Cinder Flower. Så blir det gunpowder! Oh, all right, 30 sekunder gunpowder. Och så blandar vi bara det med... Och lite papper så har vi liksom fireworks att det räcker. Ah, det är lika bra att vi kör på resten också. Nu hade vi så mycket kvar. Wow, pss. Hade det varit onödigt. I alla fall, jag kommer hit för att hämta lite järn till nästa contraption. Kommer ni ihåg hur vi skapade en sån här mechanical saw? Jag tänkte att vi ska bygga en automatisk träfarm. Så konceptet för det här bygget kommer vara relativt simpelt. Först och främst behövs en energikälla. Och redan då kan vi aktivera sågen som funkar extremt simpelt. Alltså så fort man har ett träd så kommer den helt enkelt göra så här. Wow, okej. Alltså det här är principen här. Alltså det är så sjukt coolt. Och jag börjar nu stationärt bara för att visa liksom min idé här. Och den utgår lite från så här vad jag har sett andra göra. Man har en deployer som då lägger ut saplings. Boom. Så den kommer då placera ut saplings precis framför där. Helt automatiskt. Och här kan vi då lägga till en hopper som vi fyller med saplings senare. Så har den liksom en stor supply. Sen gäller samma princip för att få bone meal. Just nu har inte jag ben och sånt. Men vi skulle kunna lägga till det där helt enkelt. Så får vi den att bone meal den där. Den kommer att gå ner den. Den kommer att placera nya. Och sen fattar den att den bara går om och om igen. Och det är ju i princip så här den här kommer fungera. Men då undrar ni såklart, hur ska du då fånga upp alla träbitar som bara flyger överallt? Och det är där den här lilla filuren kommer in i bild. För kistor på rörande contraptions samlar automatiskt upp allt som den förstör. Och samma sak gäller mechanical saw. Så vi ska helt enkelt sätta den här på en piston istället så att den rör sig och då kommer den samla upp blocken automatiskt. Så vi tar och slänger upp en mechanical piston med piston extensions. Och då lägger vi ut den här och så lägger vi till piston extensions. Så att här kan man göra den mycket längre än vanliga pistons. Sen tar vi helt enkelt och sätter på sågen där. Jag har inte kommit på hur jag ska göra med den här källan riktigt än. Men vi får lista ut något. Så på med sågen och så lägger vi till en kista antar jag. Och så limmar vi ihop allt det där. Och här har vi då en gearshift så att den här ändrar riktning som den där vänder sig åt. Så, okej, då får vi helt enkelt pistonen att åka ut. Och sen om vi vill att den ska åka tillbaka så gör vi bara sådär. Och jag antar att man skulle kunna sätta den här på någon sorts redstone-klocka. Eller på något sätt får den bara loopa. Men jag är inte helt säker. Hur som helst, nästa steg är bara att mäta ut den här. Den åker fram dit. Och här ska vi då få träda växa upp. Och samtidigt då så måste vi få in energi i den här. Jag tänker att vi provar att göra ett litet vindkraft. Verk. Antingen så är det här mest genialiska idén jag någonsin har haft, eller så kommer det gå riktigt åt skogen. Nu börjar allt för hoplimmet också. Och så aktiverar vi den där. Jo, vänta, den snurrar ju. Så... Den borde ju tekniskt sett, det kanske inte är tillräckligt med kraft helt enkelt. Ja, alltså det är mycket vad som kula på och lista ut. Så att jag ska försöka fortsätta tänka på den här. Men med det sagt vill jag tacka så mycket för att du har kollat på dagens video. Lämna en like, prenumerera om du vill se mer av Create.